Ja, sitter vi här med Mikaela Rudin från damlaget. Hej! Hej, Hur är läget? det är bra. Du, en drygt en månad sedan säsongen slutade för eran del då. Hur får du tiden att gå när du inte spelar bandy? Ja, jag har inget problem att fylla upp dagarna. Alltså nu när Antons band är över också, då man ser ju det här som, eller jag ser i alla fall det här som guldtid liksom, att få vara tillsammans och bara komma hem på dagen och kanske känna att vad ska vi göra idag liksom? Äta middag klockan 6. Det hör inte till vardagen, så nu bara njuter jag. Jag kan tänka mig att det tar väldigt mycket tid från er när ni spelar i A-lagen båda två. Och det går om vartannat hela tiden. Ja, gud ja. Alltså, från när säsongen, nu börjar väl antagligen kanske lite tidigare, men alltså det är ju verkligen hela tiden, så nu är det jätteskönt. Som sagt, en dryg månad sedan sista matchen. Vi slutar sjua i tabellen. 4 poäng, en seger. 2 gjorda. Om du tittar tillbaka på säsongen som har varit, då, vad blir din känsla? Alltså jag var ju inte med hela säsongen. Hoppade väl in någon gång i december tror jag, om jag inte kommer ihåg fel. Och alltså vi utvecklas ju hela tiden, så det tycker jag är jätteroligt. Och det var väl kanske sista matchen som jag kände att den blev flyttad på grund av när det hände det här i hallen, att räcket ramlade. Den matchen hade vi kunnat tagit tror jag. Så den har man ju varit lite bitter över. Och då blev man ändå lite taggad på att en till säsong liksom, att vi vill mer och vi kan mer liksom. Men ja, det tog lite tid för mig att komma fram till om jag skulle spela eller inte, men ja, det var roligt och kul och det är kul att se att alla utvecklas. Du nämnde dig själv att det tog lite tid innan du hoppade på tåget så att säga igen och bestämde dig för att spela. Vad föranledde det? Den funderingen? Alltså jag har ju spelat bandy sedan jag var 14 och har väl kanske inte åkt något segertåg liksom, utan det har varit långa resor, helger, sena kvällar. Så motivationen har ju liksom, jag har tappat den och känner att nu har man gjort det så pass länge så att jag vet inte, man prioriterar inte lika mycket längre. Men laget, alltså sammanhållningen i laget och nu med ny tränare och allting så får man ju ändå liksom en, jag vill ju ändå vara där och bidra. Så det var väl det till slut som gjorde att jag kör liksom. Hoppade på till slut. Du hittar ändå den motivationen i viljan att vara med på resan, eller? Ja, det var väl alltså, jag var ju och kollade på nästan alla matcher. Och då, jag tycker när man blir en helt annan vinkel när man sitter på sidan och ser liksom att shit, vi har ju utvecklats liksom. Vi kanske inte är där vi vill vara och att det är väl klart att vi kan ju bli så mycket bättre. Men om man tänker på från när vi startade till nu så har det ju hänt mycket och då blir man ändå så taggad att fan, jag vill in på isen och hjälpa till. Så det blev så till slut. Du pratar om utvecklingen där. Vad tycker du konkret att ni som lag har utvecklat om du jämför med tidigare säsonger? Jag tror att det är alltså mer fart, våga hålla bollen, hjälpa varandra. Jag tror att vi liksom tidigare har kört lite det här sockerbitsbandy och man stressar upp sig och man är rädd för att göra fel och oh, jag vill inte vara den som har bollen och göra någon tabbe liksom. Utan nu vågar verkligen alla köra och hjälpa varandra och alltså felpassning och indianare, det är ju alla liksom. Och vi är ju ett nytt lag. Liksom, det kan ju vara de som inte åkt skridskor någon gång i sitt liv som börjar för 3 säsonger sedan. Så det, nej jag vet inte. Jag tycker att det är jättekul nu när alla har börjat komma igång och att vi kanske får mer, blir mer jämn i laget, att vi inte är så på olika nivåer. Utifrån sett så fick jag känslan av att vi börjar hitta ett eget spel på ett helt annat sätt. Håller du med om det? Ja. Det håller jag med om. Alltså nu kan vi ju hålla bollen inom laget och förr har det väl kanske varit mer att motståndarna har bollen och vi har bara åkt jaga, jaga, jaga liksom. Men nu får vi ett helt annat spel och hittar varandra. Någon match så kände jag, shit, hände det där precis? Så det är faktiskt jätteroligt att man ser utveckling. Inför den här säsongen så bytte vi tränare. Wille Lantz Andersson kom in. Hur mycket ligger han bakom att vi börjar hitta rätt
ja, bland annat ett eget spel då, den här utvecklingen som vi pratar om? Jättemycket. Nu var ju inte jag med på försäsongen och har inte jättebra koll. Men jag tycker ändå att alla kanske har fått ett annat sätt att tänka. Liksom, vad är bandy? Vad ska jag göra? Vad är min roll? Min känsla är för att det funkar bättre nu med för alla. Liksom, att alla börjar komma igång och tänker lika och gör lika. Vad har Ville kommit in med för filosofi när det kommer till hur vill han att vi ska spela bandy? Ja, alltså jag tror att på träningarna så kör vi mycket liksom, men att vi ska förstå speluppbyggnaden och hitta varandra. Och liksom, vi kan ju ha problem med att slå en simpel passning. Liksom. Sådana problem har vi kommit ifrån nu, att försöka få upp farten, få med sig bollen. Jag tror, alltså han har inte så höga krav på oss egentligen, liksom, utan bara vi gör det tillsammans och att vi hjälps åt och liksom ger det allt. Grundläggande. Ja, mm. Liksom. Och så sen så, nu hittar vi varandra på plan och vi pratar mycket mer med varandra, så att han har väl inte så mycket krav egentligen. Det är väl klart att vi har en plan hur vi vill göra, men när vi är så pass nystartat och så kanske vi möter ett jättebra lag, då är det mer så här att nu ger vi allt och försöker bita ihop och klara det här liksom tillsammans. Och nu har vi ju till och med vunnit match liksom. Så det känns jättekul. Skulle du säga att ni gör en godkänd säsong? I det stora hela? Ja, det tycker jag. Men jag tycker nog kanske att vi hade kunnat gjort det ännu bättre. Jag tror att det liksom, det är ju en ganska tunn trupp. Så det känns som att det ofta kan vara sjukdomar eller någon är skadad eller, men som i år har vi haft en målvakt. Alltså, händer någonting med henne eller att hon inte kan vara med. Alltså, vi är väldigt sårbar liksom. Och det märks ju ganska fort om vi tappar en eller två spelare på någon match. Så hade vi hela tiden varit liksom hela truppen, alla friska och kan spela, då hade vi nog kunnat gjort det lite bättre. Ser du på din egen prestation den här säsongen? Du spelar 8 matcher. Vinner ändå den interna poängligan med 10 mål och 2 assist. Ja. Nu är inte poäng allting naturligtvis. Nej. Men du är ändå en bärande och drivande spelare i det här laget. Jag har inte tänkt så mycket på det. Alltså jag är ju mer sån här spelare som bara har inte tränat på evigheter eller något sånt. Men nu jäklar vinnarskalle liksom. Jag har 100% och bara köra fullt ut. Så jag har väl bara kört på som jag brukar göra. Och jag har haft problem med ett knä nu i många år. Som också kanske är en del till varför motivationen har liksom blivit sämre. Och jag tycker att det också funkar bättre i år. Att jag inte får lika ont. Och så jag vet, jag har inte tänkt så mycket. Det är väl mer att jag bara kört på för att jag tycker att det är kul. Vad ser du på framtiden då? Både för dig personligen som spelare och men kanske också damlaget. Brukar ofta prata om nästa steg. Mm. Vad tänker du att nästa steg är för er som lag? Och hur tar man det? Vi skulle ju behöva fler spelare. Till exempel som att Sofie Nyblad kom in i år, har spelat förr. Det gör ju jättemycket. Alltså mer sånt skulle vi behöva liksom. Och flicklaget är otroligt duktigt. Så de har ju med någon match har för mig som jag går och tittar på. Och de är ju verkligen riktigt duktiga. Så om det kan komma underifrån eller utifrån att vi behöver hjälp, så det vore ju toppen liksom. När vi blir så pass sårbara om vi är en tunn trupp. Sen hoppas jag att Ville är kvar som tränare och vill vara kvar så att vi kan fortsätta med det här. Sen vet jag inte om min motivation kommer hålla i sig, för nu känner jag bara att nu är det snart sommar och golf och ledighet. Så, men det kommer en till vinter, så får se. Du har inte stängt dörren? Nej. Inte efter sista matchen. Då kände jag att vill nog spela något mer i alla fall. Då hoppas vi på det. Mm.
Du, avslutningsvis så vill jag säga stort grattis till dig. För du har blivit framröstad av medlemmarna i Facebookgruppen Tillsammans Bonus Bandy som årets damspelare i Bonus Bandy. Vad har du för kommentarer till det? Jättekul. Tack till alla som har röstat. Alltså framförallt tycker jag att det är jättekul att man har både en sån här röstning för herr och dam. Liksom att vi får synas och att vi får vara med i hela den här bandyligan liksom. Så det är jätteroligt. Om du skulle, det kanske är en svår fråga, men om du skulle se utifrån sett, varför tror du att det var du som vann den här utmärkelsen? Det är nog kanske för poängen, tänker jag. Förra året var det väl Sara och hon gjorde mest poäng då, så jag vet inte om det är där kanske. Annars vet jag inte. Jag skulle gissa på det i alla fall. Men du känner dig som en drivande spelare i det här laget, eller? Jo, men det gör jag väl. Jag är ju... pratar mycket framåt. Go, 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 liksom. Så, jo, det är jag. Bra. Du, stort tack för att du kom hit och lycka till med golfen och annat i sommar. Och sen hoppas vi att vi får se dig på isen i orange tröja nästa år också. Precis. Tack så mycket. Tack.